Vi är på väg upp på Nipfjället vid Idre i Dalarna. Och här händer det mystiska saker. Vi närmar oss en ravin, vi är på väg nedför och på vänster sida så står en skylt, en vit skylt. På den står att vi ska stanna. Och när vi har gjort det så står det att vi ska lägga ur växeln. Och sen ska vi släppa bromsen. Och vad händer? Vi rullar upp för. Vi rullar bakåt. Rullar upp därifrån vi kom. Det är i själva verket en synvilla. Det är ingen nedförsbacke och ravin vi åker ner, utan det är en uppförsbacke hela vägen.